Lektion 1. Veckovis uppföljning. Vädret idag är ovanligt behagligt för en promenad utomhus. Jag håller med. Frisk luft ger en nödvändig paus från kontorsmiljön. Jag önskar att vi kunde förlänga den här paus och njuta av landskapet längre. Jag med. Det skulle vara en perfekt dag att vara utomhus på obestämd tid. Sedan hörs vi nästa vecka, så kan du berätta om din helg. Det låter som en fantastisk plan. Jag tänker besöka det nya konstgalleriet. Det är mycket hype kring den moderna fotoutställningen där. Jag har hört att den är något kontroversiell på grund av dess abstrakta teman. Det gör mig bara mer nyfiken på att uppleva konstverket själv. Vi borde kanske bjuda in resten av avdelningen till en social sammankomst. Det skulle vara ett bra sätt att förbättra teamets moral och kommunikation. Tror du att alla kommer att vara tillgängliga med så kort varsel? Vi kan skicka en formell inbjudan via det interna utskickssystemet idag. Jag ska kontrollera företagets kalender för att säkerställa att det inte finns några motstridiga händelser. Det är ett väldigt organiserat sätt att planera våra sociala aktiviteter. Jag hoppas att de flesta av våra kollegor är lika entusiastiska som vi är. Även om bara ett fåtal deltar, kommer det fortfarande att vara en värdefull upplevelse. Jag håller med. Kvaliteten på interaktionen är viktigare än antalet gäster. Jag ser fram emot vårt nästa samtal med stort intresse. Lektion 2. Bergsvandring. Vi måste se till att vi har all nödvändig säkerhetsutrustning för klättringen. Jag har förberett en lista med viktiga saker, inklusive ett första hjälpen-kit och navigationsverktyg. Jag ska lägga till den på min checklista. Jag ser verkligen fram emot den här vandringen. Leden vi har valt är känd för sin utmanande terräng och vackra utsikter. Det är för närvarande ett trendigt resmål för erfarna vandrare och naturälskare. Jag har läst att väderförhållandena på toppen kan vara ganska oförutsägbara. Därför måste vi packa lager av kläder för att hantera temperatursvängningarna. Är det sant att vissa delar av leden är avstängda för miljörestaurering? Det pågår en kontroversiell debatt om hur mycket tillträde människor ska ha till vilda områden. Jag anser att det är viktigt att skydda den biologiska mångfalden i bergsekosystemet. Jag håller med, och vi måste följa principen om att inte lämna några spår efter oss. Tror du att vi är fysiskt förberedda för en 10 timmars uppstigning? Jag har tränat intensivt för att se till att min kardiovaskulära hälsa är tillräcklig. Ditt engagemang i förberedelser är ganska imponerande och mycket betryggande. Vi bör avgå i gryningen för att maximera tillgängliga dagsljustimmar. Jag ska ställa alarmet tidigt så att vi kommer fram till leden i tid. Jag ordnar transporten och ser till att fordonet är tankat och klart. Denna expedition lovar att bli en betydande personlig prestation för oss båda. Jag är övertygad om att vårt lagarbete kommer att leda oss säkert till toppen. Lektion 3. Veckovis förberedelse. Den kommande veckan verkar bli ganska krävande baserat på mitt nuvarande schema. Jag har också flera högprioriterade uppgifter som kräver min omedelbara uppmärksamhet. Vad är en sak du alltid gör för att förbereda dig inför en hektisk vecka?
Jag ägnar alltid söndagskvällen åt matlagning och att välja klädkammare. Det är en utmärkt metod för att minska beslutströtthet under arbetsdagarna. Det gör att jag kan fokusera min mentala energi helt på mina professionella ansvarsområden. Jag tycker att det mest effektiva sättet att behålla lugnet är att prioritera min uppgiftslista. Tidshantering är ett trendigt ämne i många produktivitetsworkshops på senare tid. Vissa människor tycker att pressen att vara ständigt produktiv är ganska kontroversiell. Jag håller med. Det är viktigt att balansera hårt arbete med tillräckligt med vila. Använder du en digital applikation eller en traditionell pappersplanerare för dina anteckningar? Jag föredrar den taktila upplevelsen av en pappersplanerare för att organisera mina tankar. Jag har helt övergått till digitala system för synkroniseringens skull. Det är definitivt ett mer effektivt tillvägagångssätt för någon med flera enheter. Jag ska försöka införliva din matplanering ikväll. Du kommer att märka att det sparar en anmärkningsvärd mängd tid under morgonrusningen. Jag uppskattar förslaget. Det är alltid bra att lära sig av sina vanor. Vi borde jämföra våra framsteg i slutet av veckan för att se hur det gick. Det är en jättebra idé. Låt oss sträva efter en mycket produktiv och balanserad vecka. Lektion 4. Litterära klassiker. Jag tycker att moderna romaner ofta saknar den språkliga elegansen från förr. Jag håller med. Jag älskar klassiker som Stolthet och fördom och Att döda härmfågeln. Dessa berättelser har en tidlös kvalitet som fortfarande är relevant i dagens samhälle. Karaktärsutvecklingen i 1800-talets litteratur är verkligt djupgående. Jag läser just nu en biografi om Jane Austen för att förstå hennes influenser. Hennes samhällskommentarer var ganska kontroversiella under den tid hon levde. Hon utmanade faktiskt de traditionella förväntningarna på kvinnor med stor kvickhet. Det finns ett växande intresse för att omforma dessa klassiker för en modern publik. Tror du att sådana anpassningar bevarar verkets ursprungliga anda? Det är ett ämne för flitig debatt bland litteraturkritiker och purister. Personligen föredrar jag att läsa originaltexten innan jag ser någon filmversion. Bilderna som skapats av författaren är ofta mer levande än vad som visas på skärmen. Vilken klassisk roman skulle du rekommendera för någon som söker en utmaning? Jag skulle rekommendera Moby Dick eller Ulysses om du har mycket tålamod. Jag kanske börjar med något lite mer lättillgängligt innan jag försöker mig på dem. Kanske en novellsamling av Edgar Allan Poe vore passande. Det är ett utmärkt förslag. Jag gillar hans unika och gotiska stil. Jag lånar ut mitt exemplar till dig i helgen när jag har läst klart den igen. Tack, Anna. Jag ser fram emot att utforska de där mörka och mystiska berättelserna. Lektion 5. Avtalsrätt. Vi måste slutföra villkoren i detta avtal innan intressenterna anländer. Jag har identifierat ett par klausuler som behöver förtydligas och förbättras ytterligare. Låt oss prata om ansvar och ersättning i detta specifika avsnitt. Vi föreslår en ömsesidig gottgörelse för att skydda båda parters intressen. Det är ett standardförfarande.
Men vi måste tydligt definiera de ekonomiska gränserna. Jag håller med. Den nuvarande formuleringen är något tvetydig gällande tredjepartsanspråk. Det är en kontroversiell punkt i många förhandlingar av denna omfattning. Det finns en ökande efterfrågan på mer transparens i företagsavtal på senare tid. Vårt mål är att säkerställa att risken fördelas rättvist och lagligt. Tror du att motpartens advokat kommer att acceptera dessa reviderade villkor? De är ganska rimliga, förutsatt att vi förklarar logiken bakom vårt förslag. Jag ska utarbeta ett formellt memorandum som ska bifogas det uppdaterade dokumentet. Se till att språket är tydligt och att eventuella kryphål undviks. Jag är noggrann när det gäller de juridiska nyanserna i sådana avtal. Vi bör också se över uppsägningsklausulen för att säkerställa att den är verkställbar. Det är ett klokt förslag för att undvika framtida tvister eller tvister. Jag uppskattar din noggrannhet under denna komplexa förhandlingsprocess. Det är viktigt att vara noggrann för att skydda vårt företags rykte. Låt oss fortsätta med de sista ändringarna så att vi kan avsluta det här mötet. Lektion 6. Sekretessklausul. Säkerheten för våra immateriella rättigheter är av yttersta vikt för styrelsen. Jag har integrerat de säkerhetsprotokoll vi diskuterade i det slutliga utkastet. De är utmärkta. Ja, det är en viktig aspekt av vårt samarbete. Vi kommer att inkludera en robust sekretessklausul för att förhindra obehöriga avslöjanden. Denna klausul måste omfatta alla inblandade anställda och externa entreprenörer. Jag har specificerat att skyldigheten kvarstår även efter att avtalet löpt ut. Det är en viktig bestämmelse för att behålla vår konkurrensfördel på marknaden. Dataskydd är ett trendigt och mycket känsligt ämne inom tekniksektorn. Det är också en kontroversiell fråga när det gäller statlig övervakning och åtkomst. Vi måste se till att våra metoder är helt i enlighet med internationella regler. Tycker du att vi borde höja straffen för brott mot detta avtal? En betydande ekonomisk straffavgift skulle fungera som ett starkt avskräckande medel mot misskötsel. Jag ska diskutera de specifika siffrorna med rättsavdelningen i eftermiddag. Jag kommer att slutföra formuleringen av sekretessavtalet under tiden. Våra partners är mycket måna om att deras konfidentiella information skyddas. Vi kan försäkra dem om att våra säkerhetsåtgärder överträffar branschstandarder. Jag är nöjd med de framsteg vi har gjort med just detta dokument. Det är en solid grund för en lång och framgångsrik affärsrelation. Jag ska presentera den slutgiltiga versionen för verkställande direktören för godkännande imorgon. Lektion 7. Marknadspotential. Jag har granskat den senaste informationen om startupen vi diskuterade igår. Syftar du på plattformen som specialiserar sig på hantverksmässigt tillverkad elektronik? Det är verkligen en unik online-marknadsplats. Har den potential att växa? Jag tror det, förutsatt att de kan skala upp sin leveranskedja utan att kompromissa med kvaliteten. Det är en betydande utmaning, eftersom många handgjorda föremål är svåra att massproducera.
Nischmarknaden för hållbar teknik är dock för närvarande trendig och mycket lönsam. Jag håller med, men vissa investerare är fortfarande skeptiska till affärsmodellens långsiktiga lönsamhet. Det är en kontroversiell strategi, men höga risker leder ofta till betydande belöningar i denna sektor. Tycker du att vi borde rekommendera en preliminär investering till de högre partnerna? Vi bör först kontrollera om de har ingått några exklusiva avtal med sina huvudleverantörer. Det är ett klokt förslag, eftersom skydd av immateriella rättigheter är avgörande för tillväxt. Om de kan säkra sina marknadsandelar kommer hypen kring varumärket bara att öka. Deras användarengagemangstatistik är redan betydligt överlägsen konkurrenternas. Det är imponerande. Det tyder på en mycket lojal kundbas som värdesätter den unika upplevelsen. Vi måste se till att deras ledningsgrupp är kapabel att hantera en snabb expansion. Jag kommer att boka in en formell intervju med deras vd nästa tisdag. Vänligen förbered en lista med noggranna frågor angående deras 5-åriga ekonomiska prognoser. Jag kommer att vara noggrann i mina förberedelser för att säkerställa att vi har all nödvändig information. Jag ser fram emot din rapport, eftersom detta kan vara räkenskapsårets mest lovande satsning. Lektion 8. Inre frid. Jag har funderat över den senaste uppsatsen om global konfliktlösning. Det är ett djupt verk, men författaren verkar ganska idealistisk när det gäller den mänskliga naturen. Författaren menar att en individ först måste uppnå denna revolution inom sig själv. Det är en ädel tanke, men prat om fred och försoning är bara fantasifullt och teoretiskt om vi inte agerar. Jag håller med. Om vi inte implementerar praktiska lösningar förblir dessa begrepp helt abstrakta. Det är kontroversiellt att påstå att personlig förändring kan påverka internationell politik. Ändå började många historiska rörelser med en enda persons inre övertygelse. Tror du att samhälleliga strukturer är mer inflytelserika än individuella handlingar? Det är en aktuell debatt i vårt sociologiseminarium som inte har något enkelt svar. Vi måste hitta ett sätt att överbrygga klyftan mellan teori och praktik. Kanske ligger lösningen i samhällsbaserade initiativ som främjar empati och förståelse. Sådana initiativ är ofta uppoffringar men får sällan den nödvändiga långsiktiga finansieringen. Det är ett systemproblem som kräver en fullständig översyn av våra nuvarande prioriteringar. Jag avser att skriva min avhandling om skärningspunkten mellan individuell etik och offentlig politik. Det är ett ambitiöst ämne som kommer att kräva mycket forskning och engagemang. Jag hoppas kunna hitta bevis på framgångsrika försoningsprogram i postkonfliktzoner. Jag hjälper dig att hitta de primärkällor och historiska arkiv du behöver. Ert stöd är ovärderligt för mig när jag navigerar i dessa komplexa filosofiska vatten. Vi fortsätter denna diskussion efter att vi har granskat de moderna kommentarerna i ämnet. Lektion 9. Reströtthet. Det är underbart att se dig äntligen komma fram, även om du ser ganska trött ut. Resan blev mycket längre än jag hade förväntat mig på grund av det oväntade vädret. Jag hörde att flygplatsen var stängd i flera timmar under stormen. Det var verkligen en stressig upplevelse, men det var ändå tröttsamt.
Jag kan föreställa mig hur förseningen påverkade dig. Jag var ganska orolig, men jag övervakade flygstatusen på min mobiltelefon hela tiden. Flygbolaget gav väldigt lite information, vilket gjorde passagerarna ganska frustrerade. Det är ett vanligt klagomål. Deras kommunikationsprotokoll kritiseras ofta under kriser. Hur påverkade förseningen ditt schema för resten av eftermiddagen? Jag var tvungen att omboka vår middagsbokning, men det var ett mindre besvär. Jag tycker synd om att du fick vänta så länge. Du ska inte be om ursäkt för omständigheter som var helt bortom din kontroll. Jag ser helt enkelt fram emot en lång period av vila i en stillastående säng. Jag har redan förberett gästrummet så att du kan koppla av direkt vid ankomst. Du är en mycket omtänksam vän, och jag uppskattar verkligen din gästfrihet. Vill du stanna till för en lätt förfriskning innan vi går hem? Jag tror att en enkel kopp te skulle vara ganska återhämtande just nu. Det finns ett lugnt café nära utgången som serverar utmärkta örtteer. Det låter perfekt. Låt oss fortsätta dit innan vi letar upp mitt bagage. Jag ska bära din mindre väska så att du kan gå bekvämare. Lektion 10. Digitalt fotavtryck. Det senaste dataintrånget har fått många att ompröva sin närvaro online. Det är en trendig oro, eftersom våra digitala fotavtryck nu är mer permanenta än någonsin. Jag har observerat att många arbetsgivare nu granskar kandidaters profiler på sociala medier. Det är sant. Jag tänker alltid efter 2 gånger innan jag publicerar något. Det är en mycket klok vana att behålla i denna sammankopplade digitala tidsålder. Tycker du att privata företag ska ha tillgång till våra personliga åsikter? Det är ett kontroversiellt ämne som handlar om balansen mellan integritet och företagssäkerhet. Vissa menar att det vi gör i vår fritid bör förbli helt konfidentiellt. Ett offentligt inlägg är dock per definition inte längre en privat tanke. Hypen kring avbokningskultur har gjort alla mycket mer försiktiga online. Det är en svår miljö att navigera utan att offra sin autenticitet. Jag har beslutat att inaktivera flera av mina äldre konton för att minimera min exponering. Det är en effektiv strategi för att säkerställa att din professionella image förblir obefläckad. Hur hanterar du dina egna integritetsinställningar på dessa olika plattformar? Jag använder lösenord med hög säkerhet och begränsar mina kontakter till personer jag känner personligen. Jag ska granska mina egna inställningar ikväll för att säkerställa att de är tillräckligt restriktiva. Det är också klokt att undvika att dela din plats i realtid av säkerhetsskäl. Jag håller med. Riskerna med överdelning är helt enkelt för betydande för att ignoreras. Vi måste vara vaksamma och informerade eftersom tekniken fortsätter att utvecklas snabbt. Lektion 11. Tekniktillit. Framstegen inom artificiell intelligens är verkligen anmärkningsvärda i år. Det är fascinerande, men jag är oroad över vår ökande sårbarhet för cyberhot. Du har rätt, media absolut. Med vårt ökande beroende av teknik har det blivit en prioritet. Vi förlitar oss på våra enheter för allt från finansiella transaktioner till sjukvård.
Detta beroende gör oss till främsta måltavlor för sofistikerade digitala attacker och bedrägerier. Är det möjligt för en vanlig person att helt skydda sin känsliga information? Det är en kontroversiell fråga, eftersom även stora företag kämpar med säkerhet. Hypen kring ny programvara ignorerar ofta risken för systemfel. Vi måste förespråka bättre utbildning gällande digital kompetens och säkerhetsprotokoll. Jag håller med. Många inser inte vikten av regelbundna programuppdateringar. Dessa uppdateringar innehåller ofta kritiska patchar som förhindrar utnyttjande av skadliga aktörer. Tycker du att regeringar borde spela en större roll i regleringen av teknikbranschen? Det är en aktuell debatt som involverar komplexa frågor om suveränitet och innovation. För tillfället ska jag fokusera på att implementera de mest robusta säkerhetsåtgärderna som finns tillgängliga för mig. Det är det mest effektiva sättet att minska dina personliga risker i en digital värld. Jag planerar att delta i workshopen om krypterad kommunikation senare i eftermiddag. Jag ansluter mig till er, eftersom jag tror att de färdigheterna kommer att vara avgörande för våra framtida karriärer. Det är uppmuntrande att se så många människor som är intresserade av att skydda sina digitala liv. Kollektiv medvetenhet är verkligen vårt starkaste försvar mot dessa ständigt föränderliga hot. Lektion 12. Matsal. Jag är alldeles för trött för att besöka en fullsatt restaurang ikväll. Jag känner precis likadant. Kanske borde vi använda rumsservicen för middag. Visst, vad skulle du vilja ha från gourmetutbudet på menyn? Den grillade laxen med säsongens grönsaker verkar vara ett hälsosamt och lätt alternativ. Det låter utmärkt. Jag tror jag ska beställa entrecote med rostade potatisar. Tror du att matens kvalitet kommer att vara jämförbar med hotellrestaurangens? I en prestigefylld anläggning som denna är standarden vanligtvis genomgående hög. Det är en bekväm lyx, även om det ofta är dyrare än att äta ute. Bekvämligheten med att äta i ett tyst rum är värd den extra kostnaden ikväll. Jag gör beställningen via TV-gränssnittet i min svit. Be dem att leverera måltiderna inom cirka 45 minuter. Jag kommer också att be om lite extra kolsyrat vatten och en kanna färskt kaffe. Det vore perfekt, eftersom jag fortfarande har några rapporter att granska innan imorgon bitti. Du bör försöka vila så mycket som möjligt för att bibehålla fokus under presentationen. Jag uppskattar din omtanke. Jag ska försöka avsluta mitt arbete snabbt. Jag meddelar er så snart serveringspersonalen kommer med vår middag. Tack, Anna. Jag ser fram emot en fridfull måltid efter en så hektisk dag. Vi kan diskutera morgondagens schema medan vi njuter av vår middag. Det är en produktiv plan som gör att vi kan vara fullt förberedda inför den sista sessionen. Lektion 13. Modedemografi. Det är intressant att se hur modetrenderna varierar så markant mellan olika åldersgrupper. Ja, tror du att moderna varumärken bara tilltalar tonåringar? Inte nödvändigtvis, även om många återförsäljare på huvudgatan säkert prioriterar den yngre marknaden. Vissa klädbutiker säljer bara barnkläder, vilket är en väldigt specialiserad nisch. Sådana butiker måste förlita sig på föräldrar som värdesätter högkvalitativa och hållbara material för sina barn.
Är det sant att lyxmarknaden för spädbarn just nu är ett trendfenomen? Det är ganska hypat, även om vissa tycker att konceptet med dyra designer-babykläder är kontroversiellt. Jag anser att praktiskhet alltid bör vara det främsta övervägandet när det gäller barnmode. Tyvärr uppmuntrar sociala medier ofta föräldrar att prioritera estetik framför nytta. Tror du att dessa trender så småningom kommer att påverka även vuxenmodebranschen? Det finns ofta en trickle-up-effekt där ungdomliga stilar adopteras av äldre generationer. Jag föredrar tidlösa plagg som inte går ur modet efter en enda säsong. Det är en mer hållbar konsumtionsstrategi som fler människor borde anamma. Jag ska leta efter en klassisk trängkåt i varuhuset på nästa nivå. Jag följer med dig, eftersom jag också behöver hitta en formell kostym till den kommande galan. Vi bör jämföra tygernas kvalitet innan vi gör ett slutgiltigt köp. Det är ett mycket klokt sätt att säkerställa att vi får mest valuta för pengarna. Jag hoppas att de har ett brett utbud av storlekar och färger tillgängliga idag. Det får vi snart reda på. Varuhuset är vanligtvis mycket välsorterat. Lektion 14. Planetarisk status. Synligheten för de yttre planeterna är exceptionell ikväll. Jag är särskilt fascinerad av skillnaden mellan de jordiska planeterna och jättarna. De inre planeterna är mycket mer steniga än gasjättarna vi ser längre ut. Vissa forskare tror att Pluto egentligen inte är en planet alls, utan en dvärgplanet. Dess omklassificering är fortfarande ett kontroversiellt ämne bland många rymdentusiaster. Den saknar den gravitationella dominans som krävs för att betraktas som en stor planet. Men dess komplexa geologi och atmosfär gör den till ett trendigt forskningsämne. Tror du att det finns fler oupptäckta planeter i Kuiperbältet? Många astronomer söker för närvarande efter Planet 9 med hjälp av avancerade matematiska modeller. Hypen kring möjligheten av ytterligare en stor planet är ganska spännande. Om den existerar skulle den avsevärt förändra vår förståelse av solsystemets utveckling. Jag tycker att rymdens vidsträckta natur är både ödmjukande och otroligt inspirerande. Det är en påminnelse om hur mycket vi ännu har att lära oss om vårt kosmiska grannskap. Ska vi försöka lokalisera Saturnus ringar innan månen går upp? Det skulle vara en fantastisk utmaning. Jag ska justera teleskopets koordinater nu. Jag kan se Jupiters tydliga band ganska tydligt vid denna förstoring. Det är en magnifik syn. Lägg märke till hur den stora röda fläcken syns ikväll. Vetenskapen fortsätter att avslöja de mest otroliga detaljerna om vårt universum. Vi måste fortsätta stödja rymdutforskning för att vidga gränserna för mänsklig kunskap. Lektion 15. Kanjonstigar. Nedstigningen ner i kanjonen verkar vara mycket mer mödosam än jag hade förväntat mig. Se på gruppen av resenärer. De rider för att få ner dem säkert. Mulorna verkar vara mycket säkra på foten på sådana smala och förrädiska stigar. Lederna slingrar sig fram och tillbaka för att minska branten för djuren. Det är ett klassiskt sätt att utforska området, men jag tycker att höjden är ganska skrämmande. Turisterna som åker ner reser mycket långsammare än de som återvänder till kanten.
Det är förståeligt, eftersom nedstigning kräver stor kontroll och fokus. Är det sant att dessa muleturer bokas flera månader i förväg? De är extremt hypade och når ofta full kapacitet mycket tidigt på säsongen. Vissa människor tycker att användningen av djur för turism är en kontroversiell praxis. Parkförvaltningen ser till att djuren behandlas väl och får regelbunden vila. Jag tror att jag föredrar att vandra leden på egen hand istället för att cykla. Det är ett djärvt val, men du måste ha med dig en betydande mängd vatten och förnödenheter. Jag är väl förberedd för den fysiska utmaningen med en långdistansvandring. Vi borde börja tidigt i morgon bitti innan temperaturen blir för hög. Jag ska förbereda våra ryggsäckar med energirika snacks och en detaljerad karta. Se till att vi har en pålitlig kommunikationsenhet i händelse av en nödsituation. Jag har redan kontrollerat satellitsignalen och den räcker för de övre lederna. Jag ser fram emot att uppleva kanjonens djupa skönhet underifrån. Lektion 16. Londonbesök. Det är kul att ha dig tillbaka i stan efter ditt internationella uppdrag. Tack, John. Jag har saknat våra vanliga morgonkaffesamtal. Hej, hur var din resa till London? Gick allt smidigt med sammanslagningen? Förhandlingarna var intensiva, men vi lyckades nå en ömsesidig överenskommelse. Det är fantastiska nyheter för företaget. Ni har hanterat situationen perfekt. Jag hann också med att utforska stadens historiska sevärdheter under några dagar. Besökte du British Museum eller Tower i London under din vistelse? Jag besökte båda och jag var djupt imponerad av hur deras kulturarv bevarats. London är just nu en trendig destination för teknikstartups och innovation. Jag märkte mycket hype kring det nya finansdistriktet East End. Det pågår en kontroversiell debatt om de stigande levnadskostnaderna i stora europeiska huvudstäder. Det är en betydande fråga, eftersom många unga yrkesverksamma tvingas flytta längre ut. Tyckte du att det lokala transportsystemet var så effektivt som folk säger? Det underjordiska nätverket är anmärkningsvärt omfattande och lätt att navigera. Jag funderar själv på att resa till Europa senare i år för att besöka några klienter. Du borde definitivt besöka London. Det är en pulserande stad med en rik kulturhistoria. Jag ska börja undersöka resekraven och hotellboendet den här veckan. Jag kan ge dig en lista över mina favoritrestauranger och tysta arbetsplatser där. Det skulle jag uppskatta mycket. Dina rekommendationer är alltid mycket pålitliga. Lektion 17. Rösträtt. Jag har forskat om de tidiga rörelserna för rösträtt i Nordamerika. Det är ett fascinerande ämne, särskilt de regionala skillnaderna i lagstiftningsframsteg. Jag lade märke till att vissa territorier beviljade rösträtt mycket tidigare än andra. Det stämmer. Det var vanligt att rösta, särskilt i den västra delen av landet där kvinnor hade en hög social status. Varför var kvinnors sociala status högre i väst jämfört med öst? Historiker menar att de hårda förhållandena i gränslivet krävde att kvinnor utförde roller som vanligtvis var reserverade för män. Det är ett övertygande argument.
eftersom det ifrågasatte de traditionella könsrollerna från den tiden. Det är fortfarande ett kontroversiellt ämne huruvida ekonomisk nödvändighet eller sann idealism drev dessa förändringar. Oavsett motivet blev resultatet en betydande förändring av det politiska landskapet. Det finns ett växande intresse för hur dessa tidiga pionjärer påverkade den nationella rösträttsrörelsen. Hypen kring dessa historiska personer förbiser ofta de svårigheter de mötte dagligen. De möttes faktiskt ofta av betydande juridiskt och socialt motstånd. Tror du att väststaterna fungerade som ett laboratorium för demokrati? Många akademiska källor stöder den teorin ganska övertygande. Jag avser att fokusera min slutuppsats på rösträttslagstiftningen i Viming från 1869. Det är ett utmärkt val, eftersom det var det första territoriet som tog ett så djärvt steg. Jag behöver hitta de ursprungliga lagstiftningshandlingarna för att kunna göra en korrekt analys. Jag tror att de digitala arkiven i universitetsbiblioteket innehåller specifika dessa dokument. Jag börjar min undersökning där i morgon bitti efter vår morgonföreläsning. Lektion 18. Geyserutbrott. Den geotermiska aktiviteten i denna region är verkligen spektakulär att bevittna. Jag är ivrig att se nästa utbrott av den berömda geysern Old Faithful. Parkvakten nämnde att tidpunkten för utbrotten är anmärkningsvärt konsekvent. Den släpper ut varmt vatten i luften ungefär var 65:e minut. Utbrottet varar i upp till 5 minuter och det finns många turister som väntar. Det är verkligen många människor som är samlade här idag för att bevittna detta naturfenomen. Jag undrar om utbrottens frekvens har förändrats under det senaste århundradet. Forskare har observerat små variationer, men det övergripande mönstret förblir stabilt. Det är ett populärt resmål för dem som är intresserade av geologi och naturhistoria. Vissa tycker att hypen kring just denna geyser är något överdriven. Jag håller inte med. Att se jordens råa kraft är en djupgående upplevelse. Är det sant att vattentemperaturen kan nå över 90 grader Celsius? Det stämmer. Värmen genereras av magma djupt under jordytan. Den geologiska historien för denna vulkaniska platå är ganska kontroversiell bland experter. Vissa tror att ett större utbrott kan inträffa inom en avlägsen framtid, även om det inte är nära förestående. För tillfället ska jag helt enkelt njuta av det vackra landskapet som råder just nu. Geysern börjar mullra. Jag tror att utbrottet snart är igång. Jag ska förbereda min kamera för att fånga vattenpelarens höjd. Skådespelet är verkligt storslaget och påminner oss om naturens styrka. Det är ett ögonblick som jag definitivt kommer att minnas länge. Lektion 19. Marknadsundersökning. Våra konkurrenter har nyligen lanserat en ny serie hållbara energiprodukter. Vi måste reagera snabbt för att säkerställa att vi inte förlorar vår nuvarande marknadsandel. Låt oss ligga steget före på marknaden genom att identifiera nya konsumentpreferenser. Håller med. Forskning är avgörande om vi vill förnya oss mer effektivt än våra konkurrenter. Jag har godkänt en omfattande studie av de senaste tekniska framstegen inom sektorn. Det är ett klokt beslut, eftersom branschen går mot fullständig automatisering.
Det pågår en aktuell diskussion om de etiska konsekvenserna av att använda artificiell intelligens i produktion. Det är ett kontroversiellt ämne, men det marknadsförs som det enda sättet att förbli lönsam. Vi måste se till att vårt tillvägagångssätt förblir transparent och socialt ansvarsfullt. Hur ska vi fördela budgeten för den kommande forsknings- och utvecklingsfasen? Jag föreslår att vi prioriterar projekt som erbjuder högst potential för långsiktig tillväxt. Jag ska samordna med ekonomiavdelningen för att säkra nödvändig finansiering. Vi bör också överväga att inleda ett partnerskap med en mindre teknikstartup. Det kan ge oss nya perspektiv och innovativa idéer. Jag kommer att börja söka efter en lämplig partner som delar våra företagsvärderingar. Jag är övertygad om att våra gemensamma ansträngningar kommer att ge imponerande resultat under detta räkenskapsår. Vänligen håll mig uppdaterad om eventuella viktiga framsteg i forskningsprojektet. Jag kommer att ge en detaljerad rapport vid vårt nästa styrelsemöte på fredag. Jag ser fram emot att se din analys och dina strategiska rekommendationer. Lektion 20. Hållbara steg. Jag är glad att vi har åtagit oss att minska vårt hushållsavfall den här månaden. Varje liten handling bidrar till en mer hållbar och hälsosam miljö. Absolut, det är ett litet steg, men det gör stor skillnad i längden. Jag har också börjat använda en kompostbehållare för våra ekologiska matrester. Det är ett utmärkt tillskott, eftersom det minskar mängden avfall som skickas till soptippar. Det finns en trend att eliminera engångsplast från hemmen. Vissa tror att dessa förändringar är för svåra att upprätthålla konsekvent. Det är en kontroversiell synvinkel, men jag tycker att lite organisation gör det enkelt. Hypen kring miljövänliga produkter kan dock ibland vara vilseledande. Vi måste vara noga med att undersöka den faktiska miljöpåverkan av de varor vi köper. Jag har börjat köpa våra torrvaror i lösvikt för att minska mängden förpackning. Det är ett mycket intelligent sätt att spara pengar och samtidigt skydda planeten. Tycker du att vi också borde överväga att installera ett vattenfiltreringssystem? Det vore definitivt bättre än att köpa vatten på flaska varje vecka. Jag ska undersöka de olika typerna av filter som finns på marknaden idag. Vi bör också leta efter en modell som är enkel att installera och underhålla. Jag kommer att kontrollera konsumentrecensionerna för att säkerställa att vi väljer en pålitlig produkt. Jag är stolt över de framsteg vi gör mot en grönare livsstil. Det är en kontinuerlig resa, men den positiva effekten är verkligen värd ansträngningen. Lektion 21. Närmaste postkontor. Ursäkta mig, kan ni vara snäll och hjälpa till med min nuvarande plats? Självklart hjälper jag dig gärna att navigera i den här delen av staden. Jag letar efter en plats att skicka dessa viktiga dokument till. Vet du hur man tar sig till närmaste postkontor från den här korsningen? Jag är rädd att jag är helt obekant med geografin i det här området. Det är en mycket enkel väg. Du måste gå 3 kvarter norrut. Kommer jag att se några specifika landmärken som indikerar att jag rör mig i rätt riktning? Du kommer att passera en stor stenkatedral och ett offentligt bibliotek på din högra sida.
Ligger postkontoret på en huvudgata eller en mindre sidogata? Det ligger precis på hörnet av huvudtorget, bredvid banken. Är den anläggningen öppen under eftermiddagstimmarna på en lördag? Ja, de har öppet till 5:00 på kvällen för allmänhetens bekvämlighet. Det var väldigt hjälpsamt, eftersom jag var orolig att jag skulle behöva vänta till måndag. Det finns en ökande efterfrågan på längre öppettider för viktiga offentliga tjänster i den här staden. Det är kontroversiellt huruvida den digitala tidsåldern har gjort fysisk post föråldrad. Jag tror att vissa saker fortfarande kräver en fysisk underskrift och en formell stämpel. Jag håller med. Vissa juridiska dokument kan inte skickas elektroniskt. Jag hoppas att ni hittar byggnaden utan ytterligare svårigheter, sir. Tack så mycket för din vänlighet och dina tydliga vägledningar. Lektion 22. Valutaväxling. Jag har precis anlänt från utlandet och jag behöver lite lokal valuta för min transport. Välkommen till vår stad. Jag kan absolut hänvisa dig till de finansiella tjänster du behöver. Toppen! Och vad kan jag växla valuta mot det lokala lagliga betalningsmedlet? Valutaväxlingen finns på andra våningen, nära avgångshallen. Finns det en betydande provisionsavgift för transaktionen vid den specifika disken? Det finns en liten serviceavgift, men växelkurserna är vanligtvis mycket konkurrenskraftiga. Är det sant att det ofta är mer ekonomiskt att använda en automat? Det är ett trendigt tips för resenärer, men det beror på din banks internationella policyer. Jag föredrar att ha lite fysiska kontanter direkt för små utgifter som taxi. Vissa tycker att hypen kring digitala betalningar är lite överväldigande. Det är kontroversiellt huruvida ett kontantlöst samhälle verkligen är inkluderande för alla resenärer. Jag håller med. Det är alltid klokt att ha med sig en liten summa lokala pengar för nödsituationer. Är valutaväxlingsdisken öppen dygnet runt? Ja, den är i drift hela tiden för att hjälpa passagerare från alla tidszoner. Jag ska omedelbart gå vidare till andra nivån för att slutföra min ekonomi. Var försiktig med dina personliga tillhörigheter när du befinner dig i allmänna utrymmen. Jag uppskattar varningen. Jag kommer att förvara min plånbok i en säker ficka. Jag önskar dig en mycket trevlig och trygg vistelse i vårt land. Tack för din professionella hjälp. Jag känner mig mycket mer säker nu. Lektion 23. Produktivitetstips. Jag har försökt organisera min arbetsplats för att förbättra min koncentration under dagen. Ditt skrivbord ser väldigt prydligt ut, men det kanske verkar lite för sterilt. Jag kommer definitivt att lägga till lite grönska för att skapa en mer naturlig atmosfär. Det är en utmärkt idé. Studier visar att växter kan minska stressnivåerna avsevärt. Jag är nyfiken. Har du några andra tips för produktivitet när du arbetar hemifrån? Jag tycker att det mest effektiva sättet att hålla sig till ett strikt schema är att hålla fokus. Tar du också regelbundna pauser för att undvika mental utmattning och trötthet? Ja, jag använder en timer för att se till att jag står upp och rör på mig var 50:e minut. Det finns en trendteknik som heter Pomodoro-metoden som många rekommenderar. Hypen kring det är berättigad, eftersom det hjälper till att upprätthålla en hög fokusnivå.
Vissa människor tycker att idén att arbeta i så korta perioder är ganska kontroversiell. Jag tror att det beror på arten av det arbete du utför. Jag ska försöka implementera en liknande struktur i min egen vardag. Du bör också se till att du har tillräckligt med naturligt ljus i ditt rum. Jag kommer att flytta mitt skrivbord närmare fönstret för att dra nytta av eftermiddagssolen. Det kommer definitivt att förbättra ditt humör och din totala energinivå. Jag uppskattar dina råd, Anna. Det är bra att höra din synvinkel. Jag delar gärna med mig av mina erfarenheter. Vi lär oss alla tillsammans. Jag ser fram emot att se resultatet av dessa förändringar i min prestation nästa vecka. Lektion 24. Finansiella mål. Jag har försökt att hantera min budget mer effektivt de senaste månaderna. Det är ett mycket ansvarsfullt sätt att förbereda sig för din långsiktiga framtid. Mitt primära mål är att sakta men säkert nå dina ekonomiska mål. Det tar tid och disciplin att samla tillräckligt med kapital för ett större köp. Precis. Det krävs tid och mycket tålamod för att se betydande framsteg. Många människor lockas av trendiga investeringsprogram som lovar snabb avkastning. Sådana system är ofta hypade men medför en mycket hög risk för ekonomisk förlust. Det är kontroversiellt huruvida den genomsnittliga personen bör investera i mycket volatila marknader. Jag föredrar en mer traditionell metod, som ett sparkonto med hög ränta eller obligationer. Det är en mycket säkrare strategi för någon som värdesätter ekonomisk stabilitet. Tror du att de stigande bostadskostnaderna kommer att förändra hur vi sparar pengar? Det kräver definitivt en mer aggressiv sparstrategi än i tidigare generationer. Jag har startat en sekundär inkomstkälla för att öka mitt sparande. Det är en imponerande nivå av engagemang för dina personliga mål. Jag hoppas kunna köpa en liten lägenhet inom de närmaste 5 åren. Jag är säker på att du kommer att uppnå det målet om du behåller ditt nuvarande fokus. Tack för uppmuntran. Det är bra att diskutera dessa frågor med en vän. Vi borde träffas igen nästa månad för att gå igenom våra framsteg och utbyta nya idéer. Jag håller med. Ömsesidigt stöd är ett bra sätt att hålla motivationen uppe på den här resan. Lektion 25. Stadstrafik. Bussen verkar vara ungefär 10 minuter försenad enligt skylten. Det är ganska vanligt under eftermiddagens rusningstid. Jag är nyfiken på hur lång tid det vanligtvis tar för bussen att nå stadens centrum. Det beror på trafiken, men det är vanligtvis en 30 minuters resa en klar dag. Är trafiken särskilt tät idag på grund av byggandet av huvudbron? Ja, många fordon leds om genom de mindre sidogatorna. Det pågår en het diskussion om att utöka tunnelbanesystemet för att minska trafikstockningarna. Det är ett kontroversiellt projekt på grund av de höga kostnaderna och den långa byggtiden. Hypen kring kollektivtrafiken ökar i takt med att bränslepriserna fortsätter att stiga. Jag tror att ett effektivare system skulle gynna hela samhället i längden. Tycker du att det är bekvämare att åka buss än att köra eget fordon? Jag föredrar bussen eftersom jag då kan läsa eller koppla av medan jag reser. Jag håller med.
Stressen att navigera i tät trafik är ofta ganska utmattande. Bussen närmar sig äntligen hållplatsen. Jag hoppas att det inte är för trångt där inne. Det ser relativt tomt ut, så vi borde kunna hitta en bekväm plats. Det är ett lyckligt sammanträffande med tanke på den rådande tiden på dygnet. Jag ska ha mitt resekort redo så att jag kan gå ombord på fordonet snabbt. Jag ska göra detsamma. Det är mycket effektivare än att betala med kontanter. Låt oss hoppas att resan går så smidigt som möjligt trots vägarbetet.